Världen var full av överraskningar. Men Nicke hade aldrig kunnat föreställa sig något sånt här. Det var museets första robotutställning. Så, vad tycker du, Nicke? Är alla robotarna lika lätta att manövrera? En del är till och med lättare. Nicke, ta den här juicen. Nej, stopp. Du ska inte dricka den. Du ska spilla den på mattan. Ja, gör det. Hon bad dig. Passa på. Så, var det lätt eller? Jag vill ha 10. Den här roboten är avancerad nog för att utföra operationer eller att göra det här. Oh. Och här borta finns exempel på hur folk tror att robotar ska se ut. Det är här vi ska ställa dina ovanliga modeller. Du hinner väl få hit dem till invigningen ikväll, eller? Visst, jag tar med dem hit när jag gått hem med Nick. Jag har den. Hörrni! Bingo! Hörrni killar! Oj, förlåt. Var la jag nu de där? Nicke, har du sett min låda med robotar? Nicke, de där leksakerna är inga leksaker. Jo, det är leksaker, men inte leksaker som man leker med. Jag menar, jo, du förstår, jag har sparat de här så länge. Det är värdefulla samlingsföremål nu. Tack. Här, du kan köra marsbilen dit ut. Wow, hundis gillade verkligen det där. Okej, Nicke, jag måste ta med mig den där nu. Tack, vi ses senare. Jag visste inte att hundis gillade robotar så där mycket. Det var då Nicke fick idén att bygga en robot som hundis kunde leka med. Men hur skulle han göra för att bygga en robot? Mannen med den gula hatten hade glömt den. Och instruktionsbladet. Det här var bara en modell av en robot. En riktig robot rörde sig av egen kraft. Då insåg Nicke att han inte kunde bygga en egen robot eftersom han inte visste hur man gjorde en motor. Den enda han hade som kunde få en robot att röra sig var han själv.
Nicke älskade blåbär. Och de godaste blåbären han visste kom från bonden Brolins gård. Varsågod, Nicke. Ta det lugnt, Nicke. Var är fru Brolin idag? Och hon är på baksidan av ladan med vår ballong. Ballong? Den här dagen blir bara bättre och bättre. Hej! Schysst ballong, va? Skojade Bill. Här fanns ju ingen ballong. Då kan du hjälpa oss att blåsa upp den. Det låter kul. Vill du hjälpa till att blåsa upp ballongen? Blåsa upp den? Var var den? Grabba tag där och lyft upp den. Där var den ju. En stor jätteballong. Lika stor som en lada. Du får också hjälpa till, Nicke. Nicke började känna på sig att det här skulle ta väldigt lång tid. Eller skulle det inte det? Håll dig undan, Nicke! Häftigt, va? Varm luft är lättare än kall luft. Så om luften inuti ballongen är varm så lyfter den upp ballongen. Fru Brolin har sagt att jag får åka med upp så jag kan fotografera några rödhakebon. Det är fåglar. Man kan säga att jag är en expert. Du kan också följa med om du vill, Nicke. Hur långt bort ska ni åka? Bara en bit upp och sen ner. Vi sitter fast vid den här grejen. Vi är fastknutna med repet. Det håller oss fast så vi inte kan blåsa iväg med vinden. Ja, om du gärna vill följa med, Nicke. Okej, jag kommer snart tillbaka, pojkar, och då åker vi iväg. Du är ganska vig för att vara stadsunge. Oj då. Vi har inte fått lov att åka utan fru Brolin. Det finns flygregler. Fru Brolin, vi har visst brutit mot flygreglerna här. Milda makter, vi måste få fatt i dem. Nej. Stackars Nicke. Jag hoppas att han inte är allt för rädd där uppe. Nicke älskade att vara ute på landet. Där det inte fanns annat att göra än att inte göra någonting alls. Nicke, vindruvorna är plockade. Vill du smaka? Nicke var ju upptagen med att göra ingenting, men han hade ändå tid med provsmakning av vindruvor. Det var inget vanligt hål som Nicke hade ramlat ner i. Det var några som bodde där nere.
Nicke! Nicke! Nicke undrade varför hans nya vänner sprang iväg när de hörde fru Brolin. Är allt bra, Nicke? Åh, jag ser att du har hittat ett av alla våra jordekorrhål. Ja, så det där var jordekorrar. Aldrig sett jordekorrar? Ja, de gräver tunnlar och bor under jorden. Och jordhögarna är ingångar till deras tunnlar. De där små vindruvstjuvarna tar alltid mina bästa druvor. Ta det lugnt, kära make. Herr Karlsson, jordekorrfångaren, ska se till att de försvinner. Han får dubbelt betalt om han fångar varenda liten underjordisk druvtjuv. Du får förlåta, herr Brolin. Jordekorrarna har retat upp honom. Karlsson är här! Era jordekorrar är snart borta. Oj! Det var den största jordekorre jag någonsin sett. Det här är Nicke. Han är vår apgranne. Där är era jordekorrar. Ni förstår, jordhögarna visar hur deras tunnelsystem ser ut. Det finns inga jordhögar utanför den här åkern. Det betyder de har ingenstans att fly. När de inser att de behöver en ny tunnel har jag skurit av dem. Jag vill inte att jordekorrarna ska skadas. Självklart inte. Jag fångar de små älsklingarna och ger dem ett nytt, lyckligare hem. Långt, långt bort. Nicke tyckte det var bäst att varna jordekorrarna. Nicke bjöd hem jordekorrarna till sin egen trädgård. Visst, ja. Jordekorrar förflyttar sig under jorden. Så han sa åt dem att krypa genom tunnlarna till hans trädgård. Men jordekorrar förstår inte apspråk. Så han bestämde sig för att gräva en tunnel åt dem. En stuga på landet var ett bra ställe för en apa. Men ibland bröt Nicke mot husets regler. Nej, men alltså... Man får inte måla på väggarna. Det är husreglerna, kommer du inte ihåg? Nicke, har jag inte sagt åt dig att du inte får smöra din majskolv med fötterna? En del husregler verkade vettiga, men vissa husregler verkade inte fatta vad man kunde ha fötter till. Djuren ute i trädet verkade inte bry sig om några gamla husregler. Det måste alltså vara ett perfekt ställe för en liten apa. Ja, visst var det mysigt uppe i trädet. Men det kunde ha varit lite mysigare. Jag tror att en fluffig torr handduk skulle passa bra precis nu, va?
Jag kom då. Om Nicke bodde ute i trädet skulle han inte vara lika torr och varm som han var inne i huset. Men tänk om han hade en trädkoja. Då kunde han ha sina egna husregler. Nästa morgon skyndade sig Nicke att sätta igång med sitt arbete. Han valde ut den bästa trädgrenen. Han hämtade material, kartongpapp från kylskåpskartongen. Han behövde definitivt något som inte vek ihop sig så lätt. Så Nicke gick iväg för att titta vad andra hus var gjorda av. Hej på dig, Nicke. Gillar du hönshuset jag bygger? Det där. Det är min ritning. Ah! Självklart. Nicke måste ha en ritning. Är det de här? Snyggt. En av de bästa sakerna med en storstad är att man alltid hör musik av olika slag. Nicke tyckte det här var toppen. Apor älskar musik. Och Nicke var minsann inget undantag. Stefan, snälla, jag måste få öva mitt solo till konsern ikväll. Det viktigaste i hela stycket. Nicke var imponerad av alla vackra toner som Bettan kunde spela på sin xylofon. Vill du prova att spela, Nicke? Det finns ingenting som apor tycker bättre om än att slå med fluffiga hammare på saker. Det här kallas för tangenter. Varje tangent spelar en särskild ton. Lyssna! Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Hör du? Det låter som tonar går upp för en trappa. Din tur. Kanske de här fluffiga hamrarna fick alla saker att låta som musik. Enda sättet att ta reda på det var att prova. Betta! Dags att gå till hårfrisörskan. Jag vill att det ska vara extra fint till ditt solo ikväll. Jag vill helst inte ta med min xylofon till frisören. Tänk om någon råkar sönder den. Men vi kan inte lämna den hemma. Vi har inte tid att åka tillbaka och hämta den innan konserten. Kan du ta xylofonen till skolan åt mig? Åh, Nicke, du är en riktig klippa. Okej, konserten börjar 16:00, så den måste vara på skolan till dess. Jag kan hjälpa dig att bära den om du vill. Jag är bra på att flytta saker. Nicke var glad att Stefan kunde hjälpa till. Speciellt eftersom han hade en klocka på sig. Åh, jättebra. Jo, när jag brukar bära den... Bettan, nu får du faktiskt ge dig. Jag går 5 nu. Jag tror jag kan lista ut hur man flyttar en xylofon. Ja, just det. Okej. Nå, tack igen, Nicke. Vi ses på konserten. vi
är gott om tid, Nicke. Nicke var helt enkelt tvungen att vänta. Och vänta. Och vänta. Och vänta. Nicke, ta det lugnt, vet jag. Vi behöver inte vara där för en... Det var som 17! Vi måste skynda oss! Varför sa du inget? Oh, den är för bred för att komma ut. Hon borde faktiskt ha sagt hur hon bär ut den. Försiktigt! Du minns väl vad Bettan sa? Vi får inte välta den så den går sönder. Jag har det! Vi plockar isär den. Vi lägger delarna i Bettans vagn och kör dem till skolan. Tjuff, tjuff, tjuff. Sen plockar vi ihop den igen. Det gäller bara att tänka till. När man gått upp på morgonen med sömndruckna ögon kan normala saker se konstiga ut. Ska du hämta ett glas vatten? Och konstiga saker kan se ännu konstigare ut. Jo, jag tränar med mina rymdstövlar. Imorgon är min stora dag. Jag ska följa med på min första raketfärd. Igen. Nicke, det är okej att titta, men rör ingenting. Ja, man måste väl träna på att ramla ner också, antar jag. God morgon, pojkar. Ni minns väl professor Einstein och professor Pizza? Så, är du redo att bli den första vanliga människan som gör en rymdtur? Ingen i hela världen är mer redo eller mer normal. Ni kan fråga min apa. Ja, du vet ditt uppdrag. Reparera Einstein-pizzateleskopet. Som ett vanligt teleskop. Det får saker långt borta att se ut att vara nära. Men vårt teleskop är mycket större, så vi kan se mycket, mycket längre bort. Plus att det är ute i yttre rymden, utanför negativ påverkan från jordens atmosfär. Den gav oss de här fantastiska bilderna av planeter och nebulosor. Saker ute i rymden. Men kontrollspakarna gick sönder, så nu pekar den bara mot jorden. Ja, faktiskt så pekar den exakt på professor Pizzas köksfönster. Allt vi har sett på en månad är bilden när Tony lagar mat och hans hund slickar på en tårta. Och den där bilden såg jag först när vi ätit upp tårtan. För att reparera teleskopet ska du byta ut 4 kubformade batterier. Åh, varsågod. Du ska också byta ut 3 cylinderformade gyroskop. Gyroskopen hjälper teleskopet att sikta. Det är svårt för dig att förstå. Jag förklarar det en annan gång. Jag läser, Nicke. För komplicerat för en apa. Nej, jag menar för dig. Du skruvar bort teleskopets granfältsmuttrar med den här skruvdragaren. När spaken dras åt vänster så snurrar maskinen åt vänster och skruvar upp muttrarna. För att skruva fast dem igen, dra spaken till höger och snurra åt höger. Wow! Fattar du, Nicke? Vänster drar loss, höger drar fast. Till och med i rymden. Okej, det är dags för avfärd. Så när jag ska ut och gå i rymden så går jag ut genom dörren och stänger den efter mig, precis som hemma. Du gör inte någonting. Vi har tillverkat den så att den stänger och låser sig själv automatiskt när du gått ut. Men hur kom jag in igen? Jag ser ingen ringklocka. Det finns en hemlig knapp, eller hur? Oj. Ni menar väl inte att ni inte har ordnat så att han kommer in igen efter rymdpromenaden? Dörren som låser sig automatiskt var Pizzas idé. Nej, dörren som stänger sig var min idé.
Han sa, jag tycker den ska låsa sig också. Vi måste skrota uppdraget. Åh nej, snälla. Kan inte någon annan följa med mig och öppna dörren från insidan? Det får inte plats en man till. Om man såg en hund som sprang lös på stan så betydde det två saker. För det första, Charlie hade rymt igen. Och för det andra, Nicke sprang efter och lekte följa John. Hundis tyckte det var ett ovärdigt beteende. Till och med för en apa. Fångad! Dags att gå hem, gumman. Hej, Nicke! Hej då, Nicke! Tänk om Hundis kunde vara en rolig hund. Som Charlie. Hundis hade lurat honom. Han hade sprungit hela vägen upp för trapporna för att leka. Nu skulle det vara perfekt att prova Nickes nya fotboll. Hundis leka längre. Den där hunden kunde då aldrig bestämma sig. Oj då, en olycka. Kom så åker vi upp och tvättar dig. Nicke hade bestämt sig för att inte besvära Hundis nog mer idag. Nu ville Hundis leka igen. Nicke fattade ingenting. Men han tänkte inte klaga. Han hade aldrig sett Hundis så här vild förut. Nicke tänkte att han kunde städa så att inte Hundis råkade i trubbel och tappa lusten för att ha kul. Nu är du fräsch igen. Åh nej! Vad har hänt? Min disk. Någon har... Nicke. Nicke, vad gör du? Har du inte gjort det? Men vem var det då? Det är väl inte så svårt. Säg sanningen bara. Nicke ville inte att Hundi skulle få problem. Men han hade inget val.
Ingen blir arg om man säger sanningen. Okej, om ingen blir arg. Var det hundis? Nicke, tänk efter. Kan du verkligen föreställa dig hundis hoppa omkring och ställa till den här röran? Nicke undrade vad herr Glas och herr Sobel pratade om. Okej, så du vill inte ha min konst, men om du talar om vilken typ av konst du vill ha så skaffar jag fram den åt dig. Hej, Nicke! Hej, du är en apa, eller hur? Gratulerar! Ja, vilken typ av konst vill jag ha? Titta på min fastighet, min entré, titta på mig. Allt du ser är unikt. Jag vill alltså ha en målning i entrén som är unik. Precis som allting annat. Jag vet. Sue Byrne, en konstnär som passar dig. Låt oss gå till henne. Är hon unik? Ja, och en stor talang. Du kan följa med, Nicke. Hon kommer att gilla dig. En konstnär som bor på ett zoo. Det gillar jag. Det är unikt. Ja, så Sue Byrne har en elefant. Det är verkligen unikt. Sue Byrne har ingen elefant. Sue Byrne är en elefant. Här är konstnärinnan. Sue Byrne. Är elefanten en konstnär? Det kallar jag unikt. Sue Byrne tog fram en svamp. Hon ville tydligen tvätta bort det som Nicke hade målat. Titta hur hon använder svampen, Nicke. Det där är hennes signatur. Hon är klar. Jag tar den. Du får komma tillbaka och måla med Sue Byrne en annan gång, Nicke. Den är fantastisk. Mycket speciell. Du ville att det skulle vara något helt unikt. Jag gillar unikt. Jag är unik. Kom till min ateljé. Charlie var sugen på att leka. Herr Glas skulle inte bli glad när han såg det här. Men Nicke kanske kunde måla en som var bättre. Frågade om Sue Byrne kunde göra en exakt kopia av den förstörda målningen.
Äntligen hade Nicky hittat en lek som Hundis ville leka. Hundis, vad trevligt att det var kul att leka med din kompis Nicky. Men Hundis lekte egentligen inte. Han gjorde allt för att försöka bevara sin värdighet som dörrvaktshund. Men hans jobb började bli riktigt ansträngande nu när lussäsongen hade börjat. Oj då, lössen har visst kommit, va? Jag går och köper lusmedel på en gång. Du vaktar dörren, Hundis. Hej, Nicky! Hej då, Hundis! Hundis kom äntligen åt stället där det kliade. Och nu kändes allt jättebra. Tills han såg att han inte hade någon uniform på sig. Det här var verkligen ovärdigt. Han måste hitta sitt halsband. Försöker du dricka det där smutsiga vattnet? Åh, vad sorgligt! Inget halsband. Då har du ingenstans att bo. Åh, du kan ta det lugnt nu. Du ska få rent vatten och ett rent hem. Här har du. Hundis var inte här. Han hade aldrig lämnat sin post förut. Vem var den där kvinnan? Och vart var hon på väg med Hundis? Tanja! Jag har hittat en hemlös till som vi kan ge ett värdigt liv. Hundis fattade inte varför den här trevliga damen tog med honom till ett sånt här otrevligt ställe. Oh, vilken stilig kille du är. Och vilken värdighet du har. Ja, det kanske inte var så illa ändå. Den där kvinnan hade en utsökt smak. Du ska inte vara orolig. Vi hittar snart ett nytt hem där du får allting du önskar dig. Vad Hundis önskade sig var att komma ut härifrån och hem till sin kära dörrentré. Hundis hade aldrig blivit så glad över att se Nicky. Det var väldigt tydligt att han ville komma hem. Tack så upphittad idag på Storgatan. Sonja, hur länge har vi haft en apa här? Vadå? Det finns ingen apa här. Nicky hade tröttnat på sin gamla badgroda och racerbåt. Han behövde nya badleksaker.
Har du badat klart, Nicke? Ja, men hoppa då tillbaks i badet. Du blöter ner. I den här kartongen hade Nicke sina överblivna leksaker. Och han hade aldrig lekt med någon av dem i badkaret. Ingen av de här leksakerna var gjorda för en apas spännande badkarslekar. Nu var den tråkiga badkarstunden över. En del av leksakerna rörde sig av sig själva. Det var verkligen spännande badleksaker. Nicke visste inte hur han skulle få upp sina roliga leksaker från det där avloppshålet. De hade runnit ner med vattnet, så han tyckte att de borde flyta upp igen om han hällde på nytt vatten. Vänta ett tag, Nicke. Det kommer upp vatten ur avloppet och jag vet inte varför. I badrummet också? Åh, nej. Jag måste ringa rörmokaren. Nicke tyckte det var väldigt spännande när rörmokaren Ask kom. Han hade den största verktygslådan Nicke någonsin hade sett. Trevligt att ses igen, herr Ask. Är det? Ingen ringer till rörmoken om det inte är problem. Det skulle vara trevligt om någon ringde för att säga: kom över och ta en fika. Vill du ha en fika? Egentligen, men jag har ett jobb att sköta. Var stänger jag av huvudvattenledningen? Här nere. Visa honom, hundis. Nicke, titta på om du är nyfiken. De här ledningarna leder till alla lägenheterna i huset. En del leder in vattnet. Ja, en del leder ut det. Det här stora röret kontrollerar vattnet till hela huset. Sådär. Nu är vattnet avstängt överallt tills jag vrider på det igen. Det är som att ha superkrafter. Den här trycker bort proppen. Ingen där. De där vattenpropparna kan vara svårfångade för lurer. Det här verktyget trycker ner vattnet i röret och hjälper till att trycka bort det som är problemet. Ah, där. Jag har hittat något. Stopp lokaliserat. Mannen med den gula hattens hatt var väldigt speciell. Men vad var det som gjorde den så speciell? Nicke, kom! Det är dags att gå! När jag satt på mig hatten så är jag redan på väg ut genom dörren. Okej, Nicke, det där var kul. Men du vet reglerna. Det är förbjudet att leka med den gula hatten.
Nicke gillade verkligen den gula hatten. Nickes keps var inte alls lika speciell. Jag skulle vilja lämna tillbaka de här. De var gula, men efter bara en tvätt blev de mer saffran. Jag ska hålla ett viktigt tal och jag måste absolut ha gula kalsonger. Vill du ha en egen hatt, Nicke? Nå, vilken hatt vill du ha? Nicke ville ha en stor gul hatt. Men det fanns bara en sån i hela världen. Okej, du kan ju prova olika hattar tills du hittar en som känns rätt för dig. Så Nicke bestämde sig för att prova ut lite olika hattar. Hallå, vad är Nicke idag? Känner inte igen dig. Den där passar inte en stadskille. Vissa hattar är rätt för vissa killar och vissa är det inte. Nickes vänner verkade inte gilla någon av hans hattar. Det var minsann inte lätt att prova ut en huvudbonad. Vad var det som gjorde den gula hatten så speciell? Den var helt enkelt kul. Nicke, jag ska ha hatten på mig under ett viktigt tal på museet. Snälla, lek inte med den. Nu visste Nicke vad han ville ha. En kul hatt som man kunde leka med. Nicke ville att hans roliga hatt inte skulle vara som en vanlig hatt. Han använde sin keps för att få formen rätt. Han ville ha en öppning på hatten. För han skulle ha glass i den. Men det var inte så kul när han började frysa om huvudet och när glassen smälte och började läcka. För att lösa problemet använde Nicke tjockare papper. Och russin istället för glass. Till sin roliga och nyttiga snask i en hatt. Små apor kan verkligen ta stor plats. Speciellt om de har mycket saker. Nå, det var det sista, Nicke. Nicke? Ja, Nicke, är det säkert att vi inte kan ge bort det här istället för att lagra det i källaren? Du kommer ju aldrig leka med de här sakerna igen. Nicke hade alltid tyckt att man skulle spara allting. För man vet ju aldrig när man kommer att behöva det igen. Okej, då bär vi ner det.
Det finns ingenting som Hundis tycker så mycket om som en välstädad entré. Tänk om den här apan kunde tycka likadant. Ursäkta, Hundis. Är det där alltihopa? Det är inte ens hälften. Ah. Oh, 301 störklocka har fastnat igen. Ingen fara. Hundis följer med till källaren. Bra. Nicke, jag går upp och hämtar fler kartonger. Kan inte du och Hundis hitta en bra plats till dem? Gå inte ner tomhänta. Hundis bestämde sig för att hitta en bra plats till Nickes saker. Hundis kom plötsligt på att han aldrig hade varit i källaren alldeles ensam. Vart tog den där bollen vägen nu då? En dörrvakthund är aldrig rädd för något. Vad väntar ni på? Varför bär ni inte kartongerna dit ner? Nå, jag går upp och hämtar fler kartonger. Nicke förstod att det var något nere i källaren som Hundis blev rädd för. Och han undrade vad det var. Hundis kunde inte låta Nicke gå ner i källaren alldeles ensam. Han var dörrvaktshund, så det här var ju hans jobb. Det fanns inget att vara rädd för. En källare är bara ett ställe med en massa skräp. Det fanns verkligen ingenting att vara rädd för här nere. Förutom det där läskiga ljudet. Nicke? Är det något som är på tok? Ta det lugnt. Det måste vara något nere i källaren som skrämmer dem. Vi går ner tillsammans och ser vad det är. Men jag måste vänta på dörrklocksreparatören. Hundis önskade att han också fick vänta på dörrklocksrep. Under bilresorna ut i landet hade Nicke och mannen med den gula hatten alltid så kul. 90 gula hattar vi har, 90 hattar vi har. Om en ramlar av, hur många är kvar? 89 hattar vi har. 23 gula hattar vi har, 23 hattar vi har. Om en ramlar av, hur många är kvar? En gul hatt vi då har kvar. Och när de kom fram till landet var det mer kul saker som väntade. Att träffa ekorren Hoppsan. Att få träffa alla på Brolins bondgård. Till exempel fru Brolin. God morgon, Nicke.
hönan Agda och hennes 6 små kycklingar. Hönan Agda lärde sina kycklingar att gå fint och att vara stolta som en höna. Var det dags för ett bad. För om man skulle vara stolt som en höna var det renlighet som gällde. Nicke! Kan du vara snäll och komma hit? Grannarna kommer hit för månadens kortspelslunch. Kan du vara snäll och springa till affären? Vi har slut på tandpetare. Det blir inget festligt om man inte har småplock med tandpetare. Vi behöver marshmallows också. Och en ny kortlek. Du spillde ju sylt på den gamla kortleken. Ta köplistan och spring till Adas mataffär, okej? Var en snäll liten apa. Under tiden hittade Agda ett perfekt ställe där hon kunde tvätta sina kycklingar. Kycklingarna ville gå till sin mamma när hon ropade. Men de kunde inte gå tillbaka samma väg de kom. Agda kunde inte komma till kycklingarna heller. Efter noggranna undersökningar insåg Agda att hon varken kunde komma till eller från den lilla ön. Den yngsta kycklingen, Alla, var stolt över att han hade hittat en väg till ön. Nu var Allan också fast på ön. Adas mataffär var ett toppenställe. Han fick provsmaka gurka. Det där lät som en upprörd höna. Nicke förstod att de 6 kycklingarna måste räddas. Det var läggdags i stan och då ville alla små apor höra en spännande saga. Av alla godnattsagor som fanns var hund 007 den som Nicke gillade bäst. Det är en hemlig agents jobb att avslöja alla hemligheter. Och hund 007 är expert på det. Han har massor med redskap till sin hjälp. Jo, det är ju ett periskop vet du väl. Jo, inuti röret finns 2 speglar. Spegeln i den här änden återspeglar det som visas på spegeln i den andra änden.
På så vis kan hund 007 se saker utan att själv bli sedd. Okej. Okay. Godnatt, lilla spionapa. Nästa morgon övade Nicky på att vara hemlig agent, som hund 007. Nicky, om du har något returpapper så lägg det i den här lådan, okej? Okay? Nicky? En hemlig agent måste ha ett agentnamn. Nicky skulle heta... Apa 007. Jo, professor Wiseman, jag undrar... Kan vi ses en timme senare? En hemlig agent måste vara tyst. Och ha snabba händer. Och fötter. Det är den där grejen jag vill skaffa till Nicke. Han kommer att älska den. Ibland måste hemliga agenter ha en täckmantel. Oh, toppen! Vi ses! Han hade bara varit hemlig agent i 2 minuter, men Apa 007 hade redan ett spionuppdrag. Att ta reda på vad mannen med den gula hatten skulle skaffa åt honom. Men han måste se till att vara osynlig. Nicke! Att hålla sig osynlig var rätt så komplicerat. Hej, hur mår du? Nicke! Till och med vattenpölar kan avslöja dig. Har ni de här på lager? En skällande Charlie var till och med värre än en vattenpöl. Det sista en agent vill är att dra uppmärksamhet till sig. Det där låter som Charlie. Hon måste väl ha rymt igen. Det verkar som det är svårt att vara en lika duktig agent som hund 007. Jag har en... Ja, vi hittar i alla fall Charlie. Förlåt, vi ska städa upp. Nej, det går bra. Ta bara Charlie med er hem. Tack. Okej, hej då. Det borde vara här någonstans. Nicke? Inför stadens kulturminnesdag målade mannen med den gula hatten den jättestora statyn i parken. Och Nicke hjälpte till. Åh, missade en fläck. Tack, Nicke. Min gula hatt! Oh, tack, Nicke. Vad tittar du på? Spindelnät.
Jo, spindlarna spinner sina nät med speciell spindeltråd. Sen bor de där. Ja, och nätet fångar deras mat. Vänta lite. Spindlar äter inte äpplen. De äter små insekter och flugor. Nicky kunde inte tänka sig att äta flugor. Men han gillade spindelnät så mycket att han funderade på att göra ett eget apspindelnät där han kunde fånga apmat. Nej. Om du fångar sig ditt spindelnät så får du behålla det. Okej, vi ses senare. Oj då. Hoppas färgen torkar innan regnet. Nicky var ivrig och började tillverka sitt spindelnät. Men hur gör en apa ett spindelnät? Först letade han efter saker som såg spindelnätsaktiga ut. Som tråd. Spindelnät såg inte alls illa ut. Nicke, det börjar snart regna. Kan du ta med en pressändning till parken och täcka över statyn så att den inte blir blöt? Undis, du har haft sönder Nickes, vad det nu är. Vet du, först trodde jag att det var ett stort spindelnät. Jag bär ner det där skräpet i källaren åt dig. Det såg bra ut med tråd, men Nicky behövde något mer hållbart. Gummisnoddar verkar vara hållbara. Det här såg också bra ut. Men håller det för en hund? Ja, det klarade hundtestet. Nicky ville visa Hundis vad han skulle ha spindelnätet till. Lördagar var bästa dagen att stå på bryggan och kika på båtar. Det fanns boxerbåtar, motorbåtar, taxar och... taxar. Nämen, det är ju Hundis! Hundis älskade allt som hade med segling att göra. Ljudet av seglen när de fångade vinden. Hur dörrvakten använde sig av vinden i seglen för att få båten att gå snabbare. Och att det var så mycket vatten mellan deras segelbåt och närmaste bråkstake till apa. Hej! Jag visste inte att ni seglade. Jo visst. Hundis tycker så mycket om att segla. Så jag la en segelbåt i hans skål. Oh, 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 oh. Oh, yeah.
Så när han dricker vatten så påminns han om segling. Och då blir han glad. Om du vill se några häftiga båtar, titta på Piraterna på Stora Havet ikväll. Alla program som handlade om båtar tyckte Hundis lät intressant. Det är så bra, så första gången jag såg det önskar jag att jag var pirat. Eftersom det här var en segelbåt så ville Nicky vara vinden som fick den att åka iväg. Kom nu, Nicke. Internationella äventyr presenterar Piraterna på Stora Havet. Wow! Visst skulle det vara häftigt att segla en sån där, Hundis. Ja, där var ett skepp som inte kunde sjunka när en apa blåser. SS Vindfregatt blev attackerad av den skallige piraten Svarta Hatten. Piratskepp på babords sida. Alla intar sina positioner. Ändra kurs, styrman. De där skeppen är så förnäma och stiliga. Det måste ha varit spännande att vara kapten på den tiden. Det förnämsta skeppet som någonsin funnits var SS Värdighet. Kaptenen var känd över hela världen. Kapten Hundis. Ingen annan kapten var så smart, så ordningsam eller hade ett sånt bra luktsinne. Klart skepp, kapten Hundis, sir. Tackar, sir. Att ni är nöjd betyder mycket för mig, sir. Kapten Hundis besättningsmän var alltid ordningsamma och effektiva. Ingen hade ridit ut stormar som kapten Hundis. Den största seglaren i världshistorien. Men vindarna var inte alltid ljumma. En ny besättningsman steg ombord under en ankring i den torra Tortugasbukten. Förste styrman Nicke var en stökig apa med en kladdig marmeladsmörgås. Men kapten Hundis oroade sig inte. Han satte den bråkiga apan i finkan för att behålla värdigheten på sitt skepp. Jako pies portierski prezes wiedział, że zagrożenie dla czystości jego holu może się zjawić w każdej postaci. A zwłaszcza w postaci małpki z kanapką z dżemem. Prezes robił co mógł, aby brudzące przedmioty trzymać z dala od holu. W końcu hol psa to jego twierdza. O, mała małpka. Zatrąb do niej, dobrze?
Witaj, psinko! Aha, łeb sięga trzeciej klamry. To 3 miary wysokości. Aha, 4 paski długości. Dokładnie 4 miary. Bardzo dobrze. Prawdziwe królewskie znamie, jak mówiła księżniczka. Dzięki za pilnowanie holu. Witam. Mogę w czymś pomóc? W żadnym razie. Muszę odegrać fanfarę. No i? Czy to on? Tak sądzę, wasza wysokość. Wysokość? Co? Stoimy przed jej książęcą mością, księżniczką Bratwi. Więc złóżmy pokłon. Ach, prawdziwa księżniczka w naszym holu. A teraz wyjdźmy. Hej, zaczekajcie. Nie możecie zabrać prezesa. O, chyba nas poniosło. To może być potomek królewskiego jamnika Bratwi. Królewski pies. Wiedziałem, że jest wyjątkowy. Musimy się udać do królewskich komnat i wykonać test. Tylko jeśli pójdę z wami. Jesteście zaproszeni. Zwłaszcza kudłata małpka. Teraz jedziemy. Teraz zajechaliśmy. Witam w królewskich komnatach. George bywał w parkach mniejszych od królewskich komnat. Ładnie! Bardzo czysto! Teraz wykonamy ostateczny test. Bratwijski jamnik królewski ma mieć wagę 1 hełmu. Wskakuj, prezes! Waży znacznie więcej niż hełm. Nie jest królewski. Nie powinniśmy go zważyć bez małpki? Tyle samo! Jest królewski! Bez wątpienia. Jesteś szczególnym psem, prezes. Nie prezes! To Lord Percival Szczekacz 15. Percival Szczekacz? Teraz Lord Percival zajmie należne mu miejsce w nowym domu. Nowy dom? Mamy tutaj zamieszkać? Nie pan, Lord Percival. Nickys dröm hade alltid varit att få flyga. Och i natt skulle hans dröm gå i uppfyllelse. Ledsen att jag hämtade er så här sent. Men en satellit kraschade precis och vi måste leta rätt på den med detsamma. Där är Einstein och Pizzas laboratoriebåt. Vårt uppdrag är tidskritiskt, så snälla, inget sölande. Det betyder att vi måste skynda oss. Vi ska lokalisera och plocka upp den här minivädersatelliten. Den kraschade här i närheten, men den exakta positionen är okänd. Ni tre ska undersöka havsbotten med den här ubåten. Ska vi åka ubåt? Nicky, vi ska åka ubåt! Några frågor? Du, i den gula hatten?
Bad ni om vår hjälp på grund av vårt stjärnarbete i yttre rymden? Egentligen för att jag tycker att små ubåtar är alldeles för instängda. Jag gillar inte när fiskarna stirrar på mig. Dags att ge sig iväg. Atmosfäriska krafter påverkar satellitens externa struktur. Och försvagar dess delikata omkrets medan vi diskuterar. Det betyder att vatten kan tränga in i satelliten och dataenheten kan bli förstörd om vi inte skyndar oss. Ah, jag fattar. Vi är redo. Okej, Nicke. Håll nu utkik efter den där satelliten. Okej. Ah. Har vi redan hittat satelliten? Nej, jag vet inte vad det där är. Ja, det var alltså därför. Vi väckte upp en jättesköldpadda. Nu hör vi satellitens lokaliseringsutrustning. Vi är nära. De är nära. De är nära? Jag sa ju det. Jag vet. Stopp ett tag. Ser ut som vi har problem. Ett stort korallrev är i vägen. Kan inte köra runt det? Det är alldeles för trångt. Ubåten är alldeles för stor för att komma igenom. Återvänd till båten. Vi får försöka på något annat sätt. Satelliten är innanför det där revet. Går det inte att komma åt den? Jag vet inte. Vi är experter på rymden, inte havet. Ni som är i den där båten nu, fortsätt inte framåt. Nicke, är det du? Herr Kvist, vad gör du i de här farvatten? Jag studerar det lokala fisklivet. Hörru, du är ju expert på fiskar och sånt. Finns det något sätt att komma in där och ta upp en satellit? Inte i den där skutan. Ett korallrev är en väldigt ömtålig miljö. En sån här stor båt gör skador. Enda vägen in är en tunnel som är så här stor. Herr Kvist, rör inte armarna nu. Nicke kan göra det. Thank you.
Tackar, tack så mycket, tackar. Och nu var det dags att draga en vinnare i våran tävling. Vinnaren har plats B3. Nicke, du har B3, du vann. Här är vinnaren, Nicke vann. Vår vinnare är den där unge mannen. Han är en apa. Nå, den där unga apan var utvald att vara dirigent på vår bästa barnkonsert i parken. Kom och träffa mig efter konserten. Så, välkommen, välkommen. Nicke, du vet vad dirigenten gör, visst? Kanske jag kunde förklara så att du gör det utan att ramla om kull. Man måste räkna mycket i musik. Som att räkna tempo, hastigheten i musik. Dirigenten hjälper till att räkna tempot i musiken med en liten pinne, kallad taktpinne. Jag kunde räkna tempo så här. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Det här kallas fjärdedelstakt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bra. Det finns också andra tempon. Detta är 3/4-delstakt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Du fattar, Nicke? Nu vi försöker tillsammans. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Fattar du? Hehehehe.